2262C, 5122 i matematik 2b Cvux. Som i B, ni har två ehm, rutor ur, så vi gör två steg också. Men för att börja med, då adderar vi rutan ur 7-S till, till båda Adderar det. 7-S. Så den här är noll, så har vi rutan ur. S plus 13 är lika med 2 plus 7 minus S. Där vi kvadraten till båda, som vi har gjort i B, så har vi S plus 13 är lika med 4 plus. 2 gånger 2 är 4 ruten ur 7 minus S, adderar med 7 Minus s. Eh, då har vi. Då har vi. Om vi förenklar det. 11 minus s. Är därmed. 4 rutan ur. x minus s. Eh, s plus 13. Då har vi minus 11 där plus S där minus 11 där plus S där. Så har vi 2 S minus... Nej, 2 S. Den här är 0. 2 S minus 2. Är det? Lika med fyra rutan ur är ja, sju minus S. Blev det så? 2s. Ja, precis. Och sen vi kan, vi kan ta ut tvåan. Så s minus 1, det är enklare sen. Så har vi 4 roten ur 7 minus s. Kan vi dividera med 2, dividerar med 2. Så har vi s minus 1, eller lika med 2 rutan ur 7 minus s. Där vi kvadrat till båda. Det är lite svårare kanske den här gången. Så har vi S upphöjt till 2. Så 2S. Därmed är 1 lika med. 4 multiplicerar man 7 minus S. Så har vi S upphöjt till 2 minus 2S. Plus 1 är lika med 28 minus 4S. Plus 4S där minus 28. Plus 4S där. Minus 28. Så har vi S uppj till 2 plus vad blir det? 2 S minus 27 eller lika med 0. Den här är S. Förlåt om det om det krångligt. Det var det S. Eh, jo, den här är 0. Den där är 0. 27, 9 och 3. Nej, den här gången, det går inte. Så har vi P, är lika med 2. Nu eh, ser jag problemet här, därför jag såg att det, var, det skulle vara inga... Ja, det var konstigt. Ser jag här nu, plus 2 ska vara 30. 17 minus 11 är plus 2. Plus 2 där. Så är det plus, 1, äh, plus 1 där, plus 1 där. E plus där, plus där. Nu kommer det lite bättre. Det ska vara 6x där. Och där är 6s. E minus 27. E 28 ja. Okej. Okay. 27, 9 och 3. Jo, det går bra. En, 9 och negativ 3, det är negativ 27 också. Så kan jag säga redan nu, men det får ni. Det är 6 där och Q är negativ 27. och jag, Den som jag förväntar jag får är negativ 9 och 3. Så har vi s är lika med negativ eh, 6 dividerat med 2 plus minus ruten ur. 6 dividerat med 2 i kvadrat minus negativ 27. Så har vi 3 negativ 3 plus minus ruten ur. Det är 9 plus 27. Vad blir det då? Negativ 3 plus minus då blir det, 36 eller det är 6? Då har vi S1, S1 S, 1, S, där. S 1 är negativ 9 som jag har sagt. Och S2 är positiv 3. Där uppe, som jag har sagt. Men vi skulle testa om... Eh, om det går VL är lika med HL. Vl, ska vi titta? roten ur, vi börjar med 9. Negativ nio, plus tretton, minus roten ur. Negativ nio, minus... Nej, ne a, positiv 7. Positiv 7 minus negativ nio, Hoppas det är lika med 2. Vad blir det här? 4. Nej. Jo, 4. Ruten ur 4 är 2. Minus... Den här är 16. Minus 4 är lika med negativt, är inte lika med negativ 2. Nej, <fri> fy. Är inte lika med 2. Ska vi prova 3? Ruten ur 3 plus 13. Minus sju... Eh, minus tre. Blir det? Ja, är lika med två. Så sexton, fyra. Fyra, ruten ur, är två. Är lika med två. Ja. Så vår rot är s är lika med tre.